Vad fint, eller? Jag ska inte stå här då, för att det blir svårt att baka då. Jag är typ ledig från bageriet, så det är därför inte jag har något förkläde på mig idag. Men jag tror att ni känner igen mig ändå. Jag har varit ute och grejat, ni kanske såg hur fint det blev här. Halvfint i alla fall. Det är ettårsjubileum här nästa vecka. Tiden går rätt fort. Varför jag har haft ledigt lite är av olika skäl, men det är främst boken. Jag är färdig nu. Jag är färdig med mitt. De här två veckorna har varit det sista korrektur och lite fram och tillbaka vänder och sådär. Plus att jag passade på att typ vila lite. För det var behövligt. Rebecka som jobbar här jobbar inte här längre. Det är gott tråkigt. Hon är asgrym. Jag har bara bra grejer att säga om henne. Så det är skittråkigt. Men det är bara av ekonomiska skäl. Det flög inte så bra som jag trodde att det skulle göra med att öppna en dag till och lite sådär. Det tar ju tid också, självklart. Och liksom få in det hos folk att man har öppet en dag och har längre öppettider och sådär. Men det här bageriet ligger lite som det ligger, så att vad jag tänker är att folk vill liksom komma tidigt och köpa sina grejer och sen det kommer liksom knappt någon på eftermiddagen, om man säger så. Och torsdagarna var riktigt dåliga. Sen har folk börjat gå tillbaka till jobbet också. Restriktionerna har släppt. Och det har vi sett också lite grann, lite fallande så. Så att det är fortfarande bra, om man säger så. Men det är inte bra för två personer. Så därför funkar det inte helt enkelt. Och när man är ett sånt här litet företag så har man liksom inga muskler att bara stå här liksom månad efter månad och bara... Det gav lite mer än 2 månader och sen fick jag dra i bromsen helt enkelt. För att det är svårt alltså. Jättesvårt. Mycket stress alltså. Med att driva företag och sådär. Och det känns lite jobbigt också när man är liksom, när man plötsligt är arbetsgivare. Liksom, då har man på något sätt lite ansvar för den personen. Att hitan och ritan. Liksom, så här, det är lite jobbigt. Och sen är det jobbigt att titta på de här siffrorna. När de inte går ihop som man vill att de ska göra. Därför har jag bara pausat 2 veckor. Och fått färdigt boken och får lov att landa lite så i mina egna funderingar helt enkelt. Sådär, men alltså det är inte så. Jag mår jättebra och är glad och frisk i övrigt så. Jag har passat på att typ börja träna nu också. Vart som en sjukgymnast. Jag har fått lite trasig bagaraxel. Sådär, efter detta års slit. Ganska rimligt. Men i samband med corona så fimpar jag mitt gymkort och varit dålig med att komma igång där samtidigt. Vi fastar också liksom sådär, så tiden är ju knappt som den är. Men nu liksom har jag tagit tag i saker igen, eller börjat ta tag i mig. Så att mitt välbefinnande är viktigt för familjens välbefinnande, som ni säkert vet. Så lite ordning och reda, kost och träning och få liksom allting sånt. Det är viktigt att man sköter det, för annars blir det inte bra. Jag har jobbat som en gris här det senaste året. Jag har varit dålig på att käka liksom. Jag käkar mackor till lunch när jag kör mina långpass. Väldigt dåligt liksom. Men det ska bli ordning och reda på det nu i alla fall. Men jag snackar med Carl, projektledaren där för boken idag. Så det är gött. Jag och han bara, du är klar, du är färdig, du är klar nu. All korrektur och faktagranskning och allt sånt är gjort. Så att nu sitter vi bara och väntar på att lösa logistiken här med att få till signeringen. Det är helt sjukt många böcker. Vi får se hur vi löser det. Det blir mitt i julgriseriet liksom. Så att det är det vi ska försöka få till bra. Jag har väldigt så här, samlat på mig mycket tankar och sådär. Under de här månaderna, ni, som ni märker, jag har inte varit här så mycket. Jag har inte haft tid till någonting. Så det ska bli lite ordning och reda på det. Och det blev en jäkligt kul nu. Jag funderar lite på hur vi gör med boken. Och den ska ju... Jag tänker att jag ska följa upp den med filmer på bröden. Och prata lite mer ingående så här om de olika brödtyperna. För boken består av alla möjliga olika bröd. Liksom typ ljusa bröd, lite grövre bröd, bröd i form. Alltså så här. Och det jag i alla fall har lite så här generella tankar kring de här grejerna. Och jag har ju typ skrivit det mesta i böckerna. Men sen när recepten kommer så är recepten relativt kortfattade liksom. De är väldigt mycket så här just i och så. Sen så finns det en inledningstext och sådär som är lite mer så där generell vad man bör tänka på när man bakar i form eller whatever så där. Men det finns alltid lite mer att köta om som ni vet. Jag gillar att köta. Det som är grymt som jag tycker med boken är att den ältar
problematiken väldigt mycket. Den ältar hur du måste göra med din surdeg. Den pratar väldigt mycket om att du ska göra på ett sätt hela tiden för att minimera felmarginal. Den förklarar mer eller mindre hur jag gör, hur jag bakar. Sen så kan det alltid bli bättre, om ni förstår vad jag menar. Men den kommer ta det väldigt långt, alltså så här, så att grundnivån alltid är bra. Så att ni inte bara får ut ett platt dödbakt bröd. Det gäller att ta fasta på några konkreta grejer, så kommer det bli bra. Det är väldigt enkelt, logiskt, så här, om man vet vad man håller på med. Jag kan tänka att många av er som köper boken och kanske börjar eller precis har börjat, så här, vill ge er på vissa grejer som kanske är lite svårt i början och sådär. Och då därför tänker jag att det hjälper med en liten film så man får se lite mer och sådär. Så det ska vi göra. Det blir kul som en uppföljning. Ja, men så är det. Så jag ville bara, jag vet inte riktigt vad jag ville. Jag ville nog bara säga hej. Och kanske säga att man fortfarande kan förboka boken om man känner för det. Vi syns nästa gång. Ha det gött.